Tjena, Lidia här och välkomna ska ni vara till den första videon av adventskalenderserien. Så hörni, idag så blir det en ganska kort video eftersom det här är då första videon av adventskalendern. Och det är jäkligt kul, jag är väldigt peppad av att göra de här videorna. Jag vet att ni tyckte om dem förra året, så jag hoppas att ni kommer tycka om dem det här året också. Som ni ser så har jag gjort lite julmysigt, precis som förra året. Men jag har tänkt att varje söndag som det är advent, jag tror att det är varje söndag, så kommer det en sån här video då. Så det kommer bli 4 avsnitt precis som förra året. Och jag kommer svara på era, jag kommer ha såna här små Q&As i de här videosarna. Så till nästa video vill jag att ni, innan vi börjar, så ska vi tända ljuset. Oh shit. Damn. Så vi har 4 ljus här, precis som advent, och det är första advent idag. Så vi tänder på första ljuset. Så där ja. Kolla vad mysigt. Härligt. Så hörni, till nästa Q&A, till nästa adventskalender, så vill jag att ni ska ställa några frågor. Jag kommer svara på ungefär 5 frågor. Och det är då frågor som handlar om julen. Så ställ jättegärna en sån fråga. Till exempel, vad önskar du dig i julklapp? Vad är din favoriträtt på julbordet? Någonting sånt. Så kommentera det, så svarar jag på dem i nästa adventskalender. Och så hade jag tänkt att ställa en fråga till er också. Och det är varje video, precis som förra året. Det här kommer bli en liten tradition på min kanal, tror jag. Men jag undrar då, vilken är eran favorithögtid på året? Min är då julafton, helt klart. Eftersom stämningen och allt är så jäkla mysig och bäst och allt är liksom toppen då. Så min är julafton, så jag undrar vad eran är. Så då gör ni så att ni skriver era favorithögtid och sen ställer ni en julfråga till mig till nästa vecka, så blir det perfekt hörni. Så, dagens video som sagt blir ganska kort eftersom jag har redan, jag spelade in en sån här video idag, men den var lite fel eftersom jag hade för hög volym på mikrofonen. Så, nu är klockan 5 och den här ska upp klockan 7 finsk tid, så det är lite stressigt, men det går, det blir bra. Och så hade jag tänkt att göra olika kategorier, men det kommer jag hitta på till nästa gång. Så att de här blir lite längre, ungefär 7-8 minuter kommer jag försöka ha dem. Jag ska försöka ha videorna så att de blir 7-8 minuter, i alla fall adventskalendrarna. För det är fint, det tycker jag är nice. Så ja, men så här ser det ut, lite mysigt, tycker det är nice. Jag är riktigt taggad på att göra fler sådana här adventskalendrar och jag hoppas att ni är lika taggade att se på dem. Så ja, hörni, om ni tyckte om videon, gilla videon och dela med en vän, vet jag. Dela videon med en vän. Ni får kommentera vilken som är er favorithögtid och så får ni ställa en julfråga till mig till nästa gång. Så blir det här perfekt, hörni. Så första videon kommer alltid vara lite så här skäg, men det får de vara. Det får de vara. Det enda som räknas är att de är lite mysiga och det tycker jag att jag har lyckats med. Så ja. Men hörni, hoppas ni tyckte om videon. Kom ihåg att lämna bra feedback på de här videorna, så det glädjer mig väldigt mycket. Och så hörs vi nästa söndag. Det är väl då det andra advent, va? Jo, det måste vara så. Vi hörs andra advent helt enkelt. Ha det bäst. Hej då.